Hej och välkomna till Sundhult. Vi har ett riktigt 15-spel framför oss nu i Solskensvarmarna när vi ska flytta runt djuren i samband med att tjurarna ska få komma in i koflocken. Eller rättare sagt två tjurar. Vi kommer dela koflocken i år och ha en tjur i vardera flock. Men häng med så får vi se om vi reder ut det här. I Sundhult så har vi ju haft kvigorna gående och de här små kvigorna, de är för små för att gå med någon tjur i år. Men sen har vi fyra stycken tvååringar som ska för första gången gå med tjuren så att de kan få kalvar själva nästa år. Och här har vi Uhura, hon ska nu flyttas till Kärnebygd. Tillsammans med en av sina systrar. Och det de har gemensamt är att de är släkt med Harry som ska komma hit till den här koflocken. Så vi har alltså delat upp de som är släkt med Harry och de som inte är släkt med Harry. Och de som är släkt med Harry kommer istället gå med Citron. Och den flocken ska vi ha i Tykagård, Snärsåsen och Björshult. Vi hade ju lite otur med en tjur för ett par år sedan som vi köpte som inte lyckades så bra med sitt jobb. Så vi fick väldigt sena kalvningar året efter och alla blev inte ens dräktiga. Och det har gjort att det har släpat efter, så vi har fått kalvningar i juni och det vill vi egentligen inte ha. Det optimala är om vi kan få kalvningarna i april, för då är det är hyfsat varmt ute. Det är bra väder för kalvarna att födas, men det är ingen högsommarvärme. För det högsommarvärme så riskerar vi att få fluglarver som sätter sig på kalvarna. Och det är så allvarligt så att kalvarna kan dö helt enkelt. För att de suger blod och så att de kalvarna blir så medtagna. Om man inte uppmärksammar det och kan tvätta bort det. Men då är det nu så att vi har två kor kvar. Från Kärnebygd och flytta hit. Och sen ska vi då flytta småkvigorna. De ska få gå i Kärnebygd och packhuset i sommar. Och sen är det då två utav tvååringarna som ska till koflocken. Som nu går i Kärnebygd men som ska upp till Tykagården. Och sen har vi den stora tjurflocken som är i Tykagård. Och där har vi då Harry som ska hit. Två av de andra tjurarna ska till slakt på måndag. Och sen har vi Citron som just nu går i Kärnebygd som ska släppas in till koflocken där. Blev det lite rörigt så kan jag bara hålla med. Vi får se hur vi ska reda ut det här. Vi har även några nyfödda kalvar som vi ska märka. Det här är nu ett steg närmare Kärnebygd för kvigorna. I andra änden av den här hagen så har vi en öppning ut i skogen och då går vi på en skogsväg ner till Råglyckan och sen får de gå en liten bit på den stora vägen och komma in på Kvarnlyckan och sen Kärnebygd och packhuset då. Thank you.
Om vi driver ner korna så de är på Ekekullen och Kroksåker. Mm. För Kroksåker borde de kunna springa runt på. Ja. Och sen tänker jag att de ska klara sig på det betet till imorgon. Vi släpper inte in på nytt bete utan imorgon ska de upp till Snärsåsen. Ja. Ja, de får gå där. Ja. På samma till imorgon. Mm. Och sen när de har bekantat sig så går vi upp med dem. Vi vill inte gå med dem samma dag. Nej, det är klart. Det är väl dumt. Djurflytt. Märka kalvar. Check på den. Madammen och Lisa Kekujas av. Så. Då tar vi flytt av citron. Ja. Men jag tror att han kommer komma med om jag ropar på honom. För han är lite sett. Vi bara talar om för honom att det väntar en koflock på honom. Ja, jag borde ju hjälpa tycker jag. Nästa steg nu är att ta och skilja från 8 utav kvigorna som är här. 2 av kvigorna ska gå kvar med Harry som ska komma hit då i sommar. Men sen har vi då 2 stycken tvååringar som ska till citron och de andra korna. Och så har vi 6 stycken ettåringar som ska gå i en egen flock under sommaren. You can come by, I don't know why, put your sunshine on your right. Mm-hmm. Oh, yeah.
all this time, babe. I've been loving every time I could call you mine. I don't know why I'm being the one feeling stupid. I'm feeling stupid now. So now it's time for the goodbyes. Everything dies while the sun rises. Oh, you're alive. It's time for the goodbyes. Everything dies while the sun rises. Oh, you're alive. I'm gonna shut. When you say what's on your mind, I can see the pain in your eyes. 'Cause I'm left and I'm right, don't know how to keep my calm. Baby, don't lose your eyes. Kom här nu. Kom då, kusina. Kom här. Kom här, kusina. Nu är det bara lite kvar, sen är ni ihop med de andra. Du också, tjejen. Gumman. Ah!
Har Harry fått komma in här till madammen och Lisa. Och så ska vi flytta dem till resten av flocken i Sundhult. Så Harry får tjänstgöra här i sommar. Och Harry är ju alltså en av våra egna. Han är född här. Men nu har vi då valt ut kor och kvigor som han inte är släkt med. Harry Potter är det som han har fått namn efter. Och då var 15-spelet över för den här gången. Och jag säger hej hej från Sundhult.